Vad har vi här då? Bitar av ett hus som har blåst omkull kanske. Så där, det var fint. Så där ja. Oh, hej Nasse, det är väldigt kallt idag. Du kan få komma in här i mitt hus om du vill, sticktanten. Men det är inte så varmt här inne heller. Det är för att det inte är något hus. Jättefina skidor däremot. Skidor? Ja, ganska fina är de. Mina första skidor. Just det, skidor. Jättefint, Nasse. Jag måste gå in när jag fryser fast. Ha skoj med skidorna, Nasse. Hej. Hej då. Hejsan, Nasse. Vilken härlig dag. Friskt i luften, tung skön snö att träna i. Tills man blir blå. Heja vinden. Hej orienteran. Jag fryser. Ja men fattas bara. Du sitter ju i snön. Upp och hoppa med dig. Du har ju ett par skidor där. Skidor blir man varm av. Kom igen nu Nasse, kom igen. Blir man varm av skidor? Vilket snökaos! Ingen ordning alls! Var är vägen? Hej, vän av ordning! Vad gör du? Ja, jag skottar. Vägen måste röjas. Och att skotta, det gör en varm också. Stopp! Vad i hela friden tar du dig till, Nasse? Jag blev varm av mina skidor. Jag skottar. Vad talar du om? Skidor ska man icke skotta med. Skidor ska man åka på snön med. Adjö med dig. Åka på snön. Men Nasse, vad gör du? Jag åker på snön. Med skidor. På magen. Du är knasig, Nasse. Så åker man inte skidor. Man åker med fötterna. Man glider fram. Så här. Glid, Nasse. Glid. Sländan har nog rätt. Och inte blev jag nog varmare heller. Man ska alltså glida på fötterna. Det här går inte alls. Men vänta nu. Den glider. Jag åker skidor. Glider på fötterna. Åk då skidorna. Glid. Hej kaninerna. Fina skidor. Ja, de är fina, men de vill inte åka framåt. Om du använder samarna går det bättre. Jaha. En i varje hand. Så här. Och skjut ifrån mot snön. Okej. Upp igen Nasse. Kom igen. Man blir bra på saker om man övar. Men det är jobbigt att åka så mycket. Jag är helt slut. Du blir i alla fall varm. Vi fryser jättemycket. Så du har åkt på dina skidor nu, Nasse. Det var väl skoj? Ja, det var jätteskoj.
Men nu börjar det bli kallt igen. Men var ska vi gå och värma oss? Det är jättekallt. Jag vet. Ett tält. Mat, Nasse. Välkomna in. Vilket fint tält, Nasse. Kanske lite litet bara. Aj, min fot. Sitter du på mig istället? Oj då, men det är varmt. Och ganska mysigt.